Hej! I den här videon så vill jag fortsätta utveckla och visa lite med funktioner. Och främst vill jag visa vilka funktioner, några av funktionerna som finns inbyggda för stringdatatypen. Så låt oss köra. Jag kommer skapa en ny klass för detta som heter funktion exempel 2. Där jag behöver main-funktionen. Och här kommer jag att skapa en ny string-variabel som jag döper till mitt namn. Och om jag skriver ut mitt namn nu med system.out.print så kan vi se att det som skrivs ut är Josef. Men om jag vill så kan jag säga att namn ska bli lika med namn punkt to uppercase. Och uppercase, om vi tittar, är en inbyggd funktion för stringdatatypen. Och det som den returnerar, det står här till höger, det är en ny string. Och den nya stringen som returneras är den gamla stringens tecken fast som stora bokstäver. Så efter den här raden, om jag kör, så kan vi se att Josef skrivs ut där. Men vi behöver inte göra rad 5, utan vi kan göra allt detta här på raden här. Och då ser vi att det blir samma resultat. Och det här är användbart om man till exempel vill titta på någonting med en if-sats. Så kanske man vill kolla om namn är lika med, eller punkt equals är det ju. Och just det, då kan vi ta det också. Punkt equals är ju också en inbyggd funktion för stringtypen. Och det som den returnerar, det är någonting som kallas för en boolean, alltså true eller false. Så den här kommer att returnera true eller false baserat på namn punkt to uppercase. Så här kombinerar jag flera funktioner i varandra. Och detta är tillåtet för att funktionerna returnerar saker. Och returnering av funktioner kommer jag gå igenom nästa video. Yes. Och då kan man fråga sig, varför är det här användbart? Jo, låt oss säga att vi har en scanner. Och just det, vi kan se att scan är också en funktion, eller next är en funktion för en scanner som returnerar en string, alltså den stringen som har skrivits in. Och om vi vill titta på vad scan har scannat in, så kan vi säga att scan, som är en string, kan vi också använda scan. Equals num to uppercase. Så vi kan se att Josef här har skrivits in i namn. Och vi vill titta Josef som med stora bokstäver. Och sen vill vi med scannern säga scan.next to uppercase. Så man kan verkligen kombinera de inbyggda funktionerna på det här sättet. Och genom att göra så här så kan vi säga något sånt. Och det fina med detta är att nu har vi skrivit en logik som tillåter oss att skriva in Josef hur vi vill. Vi kan skriva in Josef så här. Och då kommer det här att bli, det borde bli, du lyckades. Just det, vi behöver ju fånga den, så vi behöver göra denna raden här. Så. Och det blev en väldigt lång rad. Vi testar igen här.
Och då kan vi se att jag skrev in Josef med stort J, litet O och sen stora bokstäver därefter. Och if-satsen blev sant. För att nu så spelar det ingen roll om en användare skriver in text med stora eller små bokstäver. För att det som jag läser in kommer att förvandlas till stora bokstäver. Och det som jag jämför med kommer också förvandlas till stora bokstäver. Här behöver vi kanske inte ha variablen. Utan här kan vi säga en string också. Till exempel delfin. Och nu ser ni att delfin stavas med ett stort D. Och om vi kör här nu och vi skriver. Och vi skriver delfin. Så kommer vi ändå få rätt. Och det här är ett bra sätt att kunna titta på. För vissa människor skriver kanske saker med stor börja text med stor bokstav och andra gör det inte. Men om vi förvandlar all texten som vi vill titta på med en if-sats till stora bokstäver så behöver vi inte. Då gör vi jobbet åt användaren så att säga. Och då använder vi oss av den här inbyggda funktionen som finns för string för att förvandla saker till stora bokstäver. Och det finns många sådana här inbyggda funktioner för strings. Vi kan titta på några flera genom att säga. Vi kan göra en string här som vi döper till elefant. Och sen trycker vi på punkt. Och alla de här inbyggda funktionerna finns för en string. Och alla de här gör olika saker. Vi kan dela upp en string med split. Vi kan titta efter ett visst ord i en text med char at eller contains. Vi kan konkatenera, alltså lägga ihop flera strings med concatenation. Vi kan titta om det finns vilken bokstav som finns på ett visst index. Alltså om vi säger att vi vill ha F-et i elefant så kan vi säga system out print elefant punkt index off och så räknar vi 1, 2, 3, 4 och så kollar vi vad som skrivs ut. Då fick vi faktiskt minus 1 där, för det var inte den jag ville, det var inte index som jag ville använda mig av, utan jag vill titta efter char at och sen så indexet 0, 1, 2, 3. Och så vill jag skriva ut detta. Och då ser jag att f-et skrivs ut. Så det finns jättemånga inbyggda funktioner för nästan alla datatyper som vi kan använda oss av för att få beteende som vi är ute efter som programmerare. Och det jag vill iterera eller berätta om är att alla de här returnerar olika saker så att vi kan använda dem i andra saker. Och återigen är det variabler som vi använder oss av här. Så ta jättegärna och titta på string. Att kunna hantera textsträngar är väldigt viktigt inom programmering eftersom text är det vi använder när vi skriver på tangentbordet och det är det vi läser när vi tittar på datorskärmen. Och vi som programmerare, vi skriver funktioner och logik som arbetar på den här texten. Och det var allt för den här lektionen. Inbyggda funktioner i stringdatatypen. Tack så mycket. Hej då.